förlust mot Södertälje, 3-0. Men jag skulle ändå vilja hävda att det här kanske var... Vi gjorde kanske en av våra bästa prestationer den här säsongen. Men vi får ju uppenbarligen inte till resultatet. Vad säger du? Ja, nej, men vi skapar ganska mycket chanser tycker jag också. Sen är det svårt att säga att det är bästa matcherna vi är nollmål. Men kan, om man bara ser till prestationen, kan man inte göra det? För jag har nog aldrig sett att det är en del av prestationen tycker jag också. Liksom. Men jag håller med, i spelmässigt, det är ganska bra match tycker jag. Eller riktigt bra match spelmässigt. Men ja, vi är liksom inte skarpa när vi väl får lägen, när vi har några riktigt bra lägen. Och sen har vi ganska mycket skott också, som jag tycker att vi måste på något sätt göra något bättre. Om vi ska få in mer folk på mål eller vad det är. Och sen vårat powerplay måste vi göra mål. Vi får ganska mycket powerplay tid idag. Så hitta sätt att göra mål liksom. Det är väl det som grämer oss nu. Men absolut, spelet var bra. 48 skott i onsdags, 59 skott idag, bara 2 mål. Är det något oflyt i det, eller är det bara rätt och slett dåligt att vi inte gör mål? Alltså, det är svårt att säga, det har 2 matcher nu då. Men det ligger nog något i individen också, att vi kanske inte har varit tillräckligt skarpa när vi väl får lägena. Sen så kanske vissa lägen också är oflyt, absolut. Och om det bara är 2 matcher kanske inte man behöver dra för stora drag, men vi måste helt klart kolla på det i alla fall och se vad vi kan göra bättre. Jag tycker det finns förbättringar i alla fall. Men från det jag satt, alltså vi kändes riktigt påkopplade idag. Det var länge sedan vi vann andra och tredje puckar och sådär. Hur liksom kändes det innan matchen? Nej, men det kändes bra innan matchen. Vi var här tidigt och värmde på. Det kändes bra. Och som du säger, jag tyckte att vi var ganska heta på andra puckar, speciellt i anfallszon och kring målet liksom när den väl kom dit. Så på något sätt så måste vi ha haft gubbar där ändå. Men ja, jag vet inte hur vi inte lyckades få in den. Tufft. Nya tag nästa vecka då. Så är det. Grymt. Tack.